Hej och välkomna till en ny video på kanalen. Idag ska den här lilla prinsen, han ska till veterinären för första gången. Han är 13 veckor idag och när vi köpte honom förra veckan sen så har han aldrig varit hos veterinären. Och idag ska han besiktas och få vaccination. Eller hur? Är du trött eller? Är du trött eller? Oj, vad trött man kan vara. Jag vill prata. Viggo ska följa med till veterinären också. Ska du till läkaren då? Ska du till doktorn idag för att spruta? Oj. Är du tröttis? Är du tröttis? Världens finaste kille, säger jag. Det här ljudet. Helt magiskt med det här ljudet. Hej! Jag ser verkligen fram emot att göra den här videon. Mycket för att det ska bli kul att se sen när Wilbur har blivit större. Och sen, ja, vem vill inte filma första läkarbesöket med sin lilla bebis? Så häng på, så får vi se vad ni tycker om den här videon. Eller hur? Då måste jag gå och släppa den. Hörru, in med det nu. Wilbur. Så. Den är där. Nu är han där inne. Hej, Wilbur. Men om han blir orolig där inne kanske. Nej, det var inget roligt säg. Nej. Vad ska du valt? Wilbur eller en bil? Wilbur? Jonna. Vad hade du valt då? Wilbur eller ett Xbox? Ja, vad bra. Bra svar. Kolla med vad jag fick. Hej, gubben. Så. Nej, så ska jag stå. Det går jättebra. Ja. Eller hur, Viggo? Över öronen, tänkte han över öronen. Hej, Sebbe. Han var gullgård och söt. Du får inte smita ut nu igen, gubben. Kolla hur mycket folk det är där inne, Viggo.
De har öppnat ett sushihak här i Vallentuna som vi tänkte gå misora sushi. Ja, varför inte? Vill du inte prova? Så där, då har vi varit hos veterinären. Vi hade tänkt att vi skulle dra till den nya sushi-restaurangen som är här i centrum. För den har precis öppnat. I förra veckan tror jag att den öppnade. Och jag vill gärna testa den för att det är en kompis till mig som tar hand om marknadsföringen där. Och jag tror att det här kommer vara riktigt bra. Men som ni såg, eller som ni kan se här, så var det sjukt mycket folk. Och eftersom att Viggo är sjuk med feber så köper vi bara hem Kina mat. Och går hem och vilar. Jo, vi måste ju åka till Kina restaurangen och hämta maten. Så drar vi hem och tar det lugnt. Och vet du vad jag har hämtat? Vadå? Kom ihåg den här Hapino kudden som jag beställde. Ja. Den har kommit nu. Mm. Ja, ska vi öppna den sen och se hur stor den var? Mm. Ja, vi gör det. Vi ses hemma sen igen. Jag har beställt en sån här... Det här är egentligen en amningskudde, Viggo. Mm. Vet du vad amningskudde är? Nej. Det är sån här när man ger bebisar bröstmjölk från tutten. Va? Ja, en sån har jag beställt. Alltså jag beställde en sån, inte för att jag ska amma, för det ska jag inte göra. Tror du att jag ska amma? Nej. Nej, det ska jag verkligen inte. Du har ingen nyfött barn. Nej. Du har ingen bröstmjölk kvar. Nej, det är inte, det är tomt. Det är empty. Men jag har beställt en sån här kudde för att jag sover skitdåligt. Och så tänkte jag så här, Viggo, ska jag berätta en sak? Vadå? Om jag har en sån här stor kudde bredvid mig, då kan jag låtsas att det är min partner. Va? Jag skojar. What the fuck? Nej. Jag... Klippa bort mig på sen. Nej. Jo. Jag har köpt den här för att jag har jätteont i min rygg och mina ben på nätterna. Och jag får så bädda in mig med massa kuddar. Och så rör jag på mig och så är kuddarna borta. Så då har jag tänkt att jag ska köpa en sån här. Och så att jag ska... Alltså sluta nu på riktigt. Jättecringe. Ska jag öppna? Ja. Den här. Den är ben och du bara gallar sönder i. Ja, men det kan jag alltid göra. Ska jag öppna med den? Men du får ju akta så att du inte nuddar kudden. Här i, för jag tror att den är vakuumförpackad. Vänta, nej, men jag klipper, hörru. Mm, jag kan dra upp den. Ja, mamma, jag kan dra upp den. Alltså, klipp inte mina händer. Men jag kan dra upp den, mamma. Det är ett dra upphål här. Jaha, men dra upp den. Går det bra? Stackars Viggo som är sjuk. Är det synd om dig? Alltså du behöver klippa upp igen. Nej. Skoja. Snart klipper du av mina fingrar. Tror du? Mm. Nej, det tror inte jag. Här. Klipp. Är det här verkligen din kudde? Va? Är det här din kudde? Nej, jag hoppas att det är det. Det ser ut som järnsim. Oh, kolla! Den är vakuumpackad. Det är rosa och jag trodde det var prickar, men det är små hjärtan på. Viggo! Mm. Jag har fått en hel kudde full med kärlek. Alltså, va? Ja. Massa kärlek till ska mamma. Ska den här ha luft i? Alltså du, jag hoppas att inte den här är alldeles fast, men jag tror att den är vakuumförpackad. Så att när man öppnar den... Jävlar, vad var det nu? Nej, men när man öppnar den så ska man... Vänta lite. Man ska liksom klippa upp. Vänta, man får liksom inte nudda själva tyget, men här kan jag... Oh, oj! Du nuddar tyget ju. Typ. Jag tror att det här kommer att veckla ut sig. Jag hoppas att det inte är någon tunn grej. Den såg inte tunn ut. Jag beställde den här i oktober faktiskt. Och idag är... 18 december. 18 december. Så jag har väntat på den i 2 månader. Så det är... Lite förlorad då. Åh, herre. Är du klen? Mm. Testa själv då. Åh, jag trodde att jag skulle behöva göra så här eget. Kolla, det är med sån här
dragkedja och grejer. Jag trodde att jag skulle... Ja, jag trodde att jag skulle behöva göra... Alltså, oj. Det här kommer bli så bra. Och då vill jag hålla så länge. Jag vill hålla så länge, mamma. Alltså, kolla. Kolla, Viggo. Här kan jag ha min kudde. Men vänta, titta. Här kan jag ha min kudde. Och sen så när jag har ont i benen så bara kramar jag den här med benen. Oj. Alltså, den luktar lite fabrikat. Nej! Vad gör du? Det var en hjälm. Det var inte alls en hjälm, det var en kvävare. Nej. Ah, ja. Du kastade den på en katt. Den vart ju tjock och stor på en gång. Vi ska ta och äta våran kinamat nu. Jag vill ha den där. Du ska få den. Men vi hoppas att ni har gillat videon som vi har spelat in idag. Eller? Ja. Och så får vi säga krya på sig till Viggo så att han blir frisk snart. Men tack för att ni kollade på videon och gå in och prenumerera på våran kanal. Tryck en timme upp. Tryck en timme upp. Och skriv en kommentar. Alltså en tumme upp. En tumme upp. Eller två tummar, tre. Det är inte ens tummar, men det är fingrar. Det är bara shoot. Men tills dess, sköt om er tills vi ses nästa gång. Va? Vänta, va? Ska vi säga hejdå? Hejdå! Hejdå!